Ah, ja. Okej, vi har faktiskt råd med lite grejer nu, så att fötter kan börja med. Den här kan dansa väldigt bra. Vad har vi på dansa just nu? Fem. Vi vill gärna ha posera. Eller nej, vad är det heter? Ja, något. Den här kan dansa väldigt bra, som sagt. Den kan storma väldigt bra. Vi tar den här. Då tar vi bort den där, för den där vill också till för storma auran. Så ger vi den. Och sen, vad kan vi ta mer? Kan vi byta munk? Nej, jo. Nej, kan vi inte. Vi kan ta den där istället. Storma. Så. Sen kan vi kanske byta ut den här. Ja, det kan vi. Yeah. Vad stor det hette den? Sprayburkett. Sigurhatt och tankkanon. Kan du inte göra den lite coolare? Kan vara lite charma heter det. Okej. Hur mycket kostar de här ens? 10 va? Ja. Ja, de är coola. Okej. Ja, jag tror inte vi har råd med något annat, för de kanske ett öga något. Ja, vi kan ta en. Det här nu. Näsborre eller? Nej, jag vet inte. Vi kan ta den här. Lol. Vad är det här? En insikt? Vasa. Vad är det? Mantän. Nej, vi tog några saker. Det här blir skitbra. Go, Sparfania, go, yeah! Sådär, nu föds vi. Okej. Vi kan gå åt andra hållet sen. Alltså. Det blir väl hitåt då. Alltså, vi har väldigt lite kvar här, så att... YOLO, you only live once. Vi ligger... Ja, vi kan vara lite schyssta igen. Vi kan schyssta mot dig. Jag tror min sjunga, den är typ sämst. De där ögonen var för creepy. Nej, inte... Ja, funkar bra ändå. Ja, den var så jävla bra. Yeah. Nice! Problemlösare. Spotta. What the fuck? Ah, ja. Vi schysstar mot dig också. Framåt. Vad är de har på huvudet? Ja. Grumby. Va? Hur kan vi vara sämre än deras? Har vi testat? Nej, nej, nej. Det känner jag. Okej. Okay. Vi tar en lilla istället. Alltså, det är för att de är fler. Ja, det är därför. Nej, vänta, vad händer om man fick ta och sjunga mot den man redan sjungit bland mig i flocken då? Nej, vänta, han, vad är han? Vad är han som... Vad är han? Jag ser inte. Nej, jag... Vad är han som jag sjöng för? Vad är det där? Yeti. Han är... Nej, jo, han är jag väl sjungit för, ja. Det säger han. Såhär, ja, vi fortsätter utan... Oh, här har vi en skorpion typ. Alltså, alla såna här andas ju ut med en bär dessutom mina. Åh, jag måste ta dina bara. Nej, jag hinner inte. Jo, jag måste hinna. Sådär, nu spring. Fågeltår. What the fuck cares? Spring. Up, up and away! And oh fuck. Nej, nu fick jag 10. Nej, nej, du. Bort från dem. Försvinn från dem, de är farliga. Det ser ut som elefanter, de är jättegulliga faktiskt. Nå.
Nå kommer han. Hva fikk den ned for? Hæ? Jaha. Men hva fikk den? Jaha, hva? Nei, men da fuck. Jeg vet nesten ikke hva som hender der. Strange. Men tja. Men. Ah, hej då. Åh, oh, jeg vil bare bli klar med denne himla fasen. Om staden tog en av mitt sykk, jeg vet. Står det til, og så er det helst. Så det er skitbra. Åh, jeg har sånne mjukse, sånn jetteteit hunden. Ah, sier jeg bare. Strange sound. Denne stenen hjelper meg nå. Oh, nice. Nei, det var så bra. Jeg hinner vel ta den der. Spring! Jobb igjen. Sådär. Åh, ännu mer ben. Är de snälla? Nej, arga. Alla är arga på mig. Han lever fortfarande. Det är bra. Let me go out here. I will be kind of happy. Please let me over there. Booga! Boga! Ser ut som en varg nästan. Boga! Nej, den, alltså den mörker nästan bara. Åh nej, men kom igen! De har jättefula, det ser lite som... Åh, här var jättemycket ben, jag måste ta dem alltså. Nej, ah, okej, spring! Ah, det är som fjuttebit kvar. Nej, ni är också arga på mig. Nu flyr vi till havs och dör. Nej, jag vill inte bara simma lite. Så. Är det någon som är glad? Ja, de här var bra. Nu tar vi och äter lite frukt. Nej, du kom här och slå mig. Var är min kompis? Nej. Ja, där. Bra. Här har många arter. De är arga på varandra, eller? Ja, vi sjunger för dig. För du har så coola öron. De här väldigt komplicerade verkar som. Ja, hook. Nej, vi ska gå vidare bara.